Lektion 1. Lärplattformar och livslång utbildning. God morgon, Anna. God morgon, John. Har du någonsin gått en kurs på en lärplattform? Ja, jag har tagit flera kurser online. Vilka plattformar valde du först? Jag började med en välkänd global plattform. Vad motiverade dig att börja där? Kurskatalogen var omfattande och trovärdig. Har du kontrollerat instruktörens behörighet? Jag granskade deras meriter och branscherfarenhet. Hur valde du kurser som passade dina mål? Jag anpassade kursresultaten till mina professionella behov. Föredrog du korta mikrokurser eller fullständiga specialiseringar? Jag provade båda och jag tyckte att specialiseringarna var mer omfattande. Har du slutfört alla ingående uppgifter? Jag slutförde de flesta uppgifterna för att öva på nya färdigheter. Tillförde kamratinteraktionen mervärde till ditt lärande? Kamratfeedback fördjupade min förståelse och mitt perspektiv. Var diskussionsforumen aktiva och hjälpsamma? De var aktiva och innehöll ofta värdefulla insikter. Värdesatte du videoföreläsningar mer än läsningar? Jag värdesatte en balanserad blandning av videor, läsning och projekt. Hur viktiga var praktiska projekt för din framgång? Praktiska projekt var avgörande för att kunna tillämpa färdigheterna. Fick du ett intyg efter avslutad examen? Jag fick intyg för flera genomförda program. Hjälpte certifikaten dig att utvecklas i din karriär? De hjälpte till att visa engagemang och nya kompetenser. Erkände arbetsgivarna dessa certifikat? Erkännandet varierade mellan arbetsgivare och bransch. Har du någonsin betalat för verifierade inloggningsuppgifter? Jag betalade för verifierade inloggningsuppgifter när de tillförde mervärde. Gav kostnadsfria revisionsalternativ fortfarande meningsfullt lärande? Revisionsalternativen erbjöd betydande innehåll utan behörighetskontroll. Har du upplevt några tekniska problem på plattformarna? Jag stötte på problem med uppspelning och navigering då och då. Var kundsupportens svar hjälpsamma? Supporten hjälpte, men svarstiderna kunde vara långsamma. Föredrog du kohortbaserade kurser eller moduler i egen takt? Kohortbaserade kurser gav ansvarsskyldighet och momentum. Förbättrade deadlines din slutförandegrad? Deadlines krävde stadiga framsteg och punktliga slutföranden. Har du någonsin hoppat av en kurs? Jag passade vissa kurser när prioriteringar kom i konflikt. Hur hanterade du tiden för onlineinlärning? Jag schemalade fasta veckovisa studietider och skyddade dem. Multitaskade du under videoföreläsningar? Jag undvek multitasking för att behålla fullt fokus. Tillämpade du de inlärda färdigheterna direkt i verkligt arbete? Jag tillämpade många tekniker i praktiska projekt på jobbet. Erbjöd plattformarna mentorskap eller coachning? Vissa erbjöd mentorskap för premiumelever. Har mentorskapet påskyndat din utveckling? Mentorskapet gav skräddarsydd vägledning och snabbare framsteg.
Jämförde du kursrecensioner innan du anmälde dig? Jag läste recensioner och utvärderade genomsnittliga betyg noggrant. Fanns det vilseledande recensioner att hålla utkik efter? Vissa recensioner verkade partiska och krävde granskning. Har du stött på aggressiv merförsäljning på plattformar? Merförsäljning förekom, särskilt för premiumspår och prenumerationer. Kändes prenumerationsmodellerna kostnadseffektiva? Prenumerationer var kostnadseffektiva för frekventa elever. Föredrog du att betala per kurs eller prenumeration? Jag valde prenumerationer när jag planerade flera kurser. Påverkade plattformspartnerskap med universitet kvaliteten? Universitetssamarbeten ökade ofta den akademiska stringensen. Har du tagit yrkescertifieringsprogram? Ja, jag har tagit ett yrkescertifikat i dataanalys. Värdesatte arbetsgivarna den meriteringen? Vissa arbetsgivare värderade det högt, andra prioriterade erfarenhet. Har du provat färdighetsbedömningar som erbjuds av plattformar? Jag genomförde utvärderingar för att identifiera kompetensbrister. Var lärvägarna hjälpsamma för att strukturera framstegen? Lärandevägar tydliggjorde en logisk sekvens av kurser. Träffade du kollegor som blev professionella kontakter? Jag nätverkade med kollegor som senare blev samarbetspartners. Använder du plattformsportfolios för att visa upp ditt arbete? Jag laddade upp projekt till en onlineportfolio för att visa mina förmågor. Integrerades plattformar med LinkedIn för att dela prestationer? Integrationen förenklade delningen och ökade synligheten. Oroligade du dig för trovärdigheten hos lärarinnehållet? Jag jämförde innehållet med primärkällor och läroböcker. Har plattformar någonsin publicerat kontroversiellt eller ogranskat material? Ibland var kritisk granskning av eleverna nödvändig. Bör plattformar stärka kollegial granskning av kursmaterial? Ja, kollegial granskning skulle kunna förbättra kvaliteten och förtroendet. Har du märkt av trender inom mikrointyg och märken? Mikromeriter signalerade specifika kompetenser till arbetsgivare. Tror du att mikrolegitimationer kommer att ersätta traditionella examina? De kommer att komplettera examina men inte helt ersätta dem ännu. Har du studerat språkkurser på en plattform? Jag genomförde flera språkkurser för att förbättra mina kunskaper. Förbättrade övningarna ditt tal och skrivande? Regelbunden övning och feedback förbättrade min kommunikation. Tog du livesessioner eller inspelade lektioner? Jag föredrog livesessioner för interaktion och omedelbar feedback. Spårade plattformarna dina framsteg effektivt? Uppföljning av framsteg hjälpte till att upprätthålla motivation och fokus. Uppskattade du personliga inlärningsrekommendationer? Rekommendationer anpassade till mina mål var mycket användbara. Har du stött på innehåll som snabbt blev föråldrat? Snabbt föränderliga områden krävde täta kursuppdateringar. Värdesatte du kurser som inkluderade aktuella fallstudier? Aktuella fallstudier gjorde lärandet relevant och handlingsbart.
Har du någonsin begärt återbetalning för otillfredsställande kurser? Jag begärde och fick ibland återbetalningar för dålig kvalitet. Har du rekommenderat kurser till vänner och kollegor? Jag rekommenderade endast de med bevisat värde och solida recensioner. Tror du att onlineinlärning demokratiserar utbildning? Det görs genom att öka tillgången till olika ämnen och experter. Finns det problem med jämlikhet när det gäller tillgång till teknik? Ja, digitala klyftor begränsar tillgången för många elever. Bör plattformar erbjuda subventionerad tillgång för låginkomsttagare? Subventioner och stipendier skulle förbättra inkluderingen. Tror du att akkreditering kommer att utvecklas för onlineutbildning? Akkrediteringen kommer att anpassas för att erkänna olika meriter. Har ditt lärande förändrat din karriärväg? Det öppnade upp möjligheter och stärkte min professionella profil. Skulle du råda eleverna att dokumentera sin läranderesa? Ja, att dokumentera projekt och reflektioner visar på tillväxt. Planerar du att fortsätta använda lärplattformar? Det ska jag, eftersom livslångt lärande är avgörande i en föränderlig värld. Jag uppskattar din omtänksamma redogörelse för dina erfarenheter av onlinekurser. Lektion 2. Bemästra anteckningsmetoder. God morgon, Anna. God morgon, John. Vilken är din föredragna metod för anteckningar? Jag föredrar Cornell-metoden för strukturerade anteckningar. Hur fungerar den metoden i praktiken? Dela upp sidan i avsnitt för ledtrådar, anteckningar och sammanfattning. Förbättrar det formatet återkallelsen? Det uppmuntrar till aktivt engagemang och regelbunden granskning. Använder du någonsin tankekartor istället? Jag använder mindmaps för brainstorming och komplexa ämnen. Varför är tankekartor effektiva för dig? De avslöjar samband och stöder visuellt minne. Föredrar du handskrivna anteckningar eller digitala anteckningar? Jag föredrar handskrivna anteckningar för den första inlärningen. Varför välja handstil framför maskinskrivning? Handskrift främjar djupare bearbetning och lagring. När använder du digitala verktyg då? Jag använder digitala anteckningar för organisering och delning. Vilka digitala appar rekommenderar du? Jag rekommenderar appar som tillåter taggning och sökning. Kombinerar du metoder för bästa resultat? Jag transkriberar ofta handskrivna anteckningar till digitalt format. Hjälper den transkriptionsprocessen minnet? Det förstärker lärandet genom repetition och reflektion. Hur hanterar du stora mängder anteckningar? Jag skapar mappar och tagganteckningar för enkel åtkomst. Använder ni en konsekvent namngivningskonvention? Jag använder alltid datum och ämnesnyckelord för titlar. Går du igenom anteckningar regelbundet? Jag planerar veckovisa och månatliga granskningar. Hur långa är era repetitionssessioner? Korta, fokuserade sessioner är mest effektiva. Sammanfattar du anteckningar efter föreläsningar? Jag skriver en kort sammanfattning för att befästa förståelsen. Använder du färgkodning i dina anteckningar?
Jag använder färg för att lyfta fram viktiga punkter och teman. Förbättrar färg förståelsen? Det hjälper till att urskilja begrepp och prioritera information. Använder du diagram och skisser? Jag lägger till diagram för att förtydliga samband och processer. Är diagram användbara för språkinlärare? De ger sammanhang och visuella ledtrådar till ordförrådet. Skapar du frågeställningar i dina anteckningar? Jag skriver frågor för att testa mig själv senare. Är självtestning en grundläggande vana för dig? Det är viktigt för långsiktig bevarande. Hur kommenterar man läsningar effektivt? Jag stryker under sparsamt och skriver marginalanteckningar med reaktioner. Skiljer du på fakta och åsikter i anteckningar? Jag markerar åsikter och citerar källor för faktapåståenden. Använder du mallar för olika typer av anteckningar? Jag använder mallar för möten, föreläsningar och forskning. Sparar mallar tid och ökar konsekvensen? De gör båda, särskilt under tidspress. Hur fångar man flyktiga idéer när man är på språng? Jag använder en fickanteckningsbok eller ett snabbt röstmeddelande. Transkriberar du röstmeddelanden senare? Jag transkriberar och integrerar dem i mina huvudanteckningar. Avsätter du tid för att organisera råa anteckningar varje vecka? Jag avsätter tid varje vecka för att sammanställa och arkivera anteckningar. Hur använder du anteckningar för att skriva uppsatser eller presentationer? Jag utvinner viktiga punkter, skapar en disposition och utökar sammanfattningarna. Länkar du relaterade anteckningar för projekt? Jag skapar länkar och korsreferenser för att bygga en kunskapswebb. Använder du aktivt lyssnande för att förbättra dina noter? Aktivt lyssnande hjälper till att fånga talarens kärnbudskap. Ställer du förtydligande frågor under föreläsningarna? Jag ställer kortfattade frågor för att bekräfta förståelsen. Upprätthåller du en balans mellan detaljer och tydlighet? Jag antecknar viktiga detaljer och undviker ordagrant transkribering. Hur hanterar du överväldigande informationsdensitet? Jag identifierar huvudidéer och ignorerar perifera detaljer inledningsvis. Samarbetar du med kollegor kring anteckningar? Jag delar och jämför anteckningar för att fylla i luckor och korrigera fel. Verifierar du fakta du antecknar omedelbart? Jag kontrollerar oklara fakta mot tillförlitliga källor strax efter lektionen. Bevarar du originalkontexten när du citerar källor? Jag anger källa och sidnummer för att bibehålla noggrannheten. Använder du mnemoniska grepp i anteckningar? Jag inkluderar mnemonik för listor och komplexa sekvenser. Lär du andra ditt anteckningssystem? Jag demonstrerar metoder för kamrater och studenter för övning. Hur anpassar man anteckningsföring för språkinlärning? Jag lägger till översättningar, exempelmeningar och uttalsanteckningar. Inkluderar du ledtrådar med mellanrum i repetitioner i dina anteckningar? Jag flaggar objekt för jämna gransknings- och testintervall. Integrerar du multimedia i digitala anteckningar? Jag bäddar in bilder, länkar och korta ljudklipp när det är lämpligt.
Säkrar du känslig information i dina anteckningar? Jag använder krypterade anteckningar eller låsta mappar för privata data. Rensar du föråldrade anteckningar regelbundet? Jag arkiverar eller raderar anteckningar som inte längre är relevanta. Har ni versionskontroll för projekt som utvecklas? Jag märker versioner för att spåra ändringar och framsteg. Hur hanterar du motstridig information i anteckningar? Jag registrerar avvikelser och noterar behovet av ytterligare verifiering. Sätter du upp lärandemål innan du antecknar? Jag definierar mål för att fokusera min uppmärksamhet och anteckningsval. Reflekterar du över tonernas effektivitet ibland? Jag granskar mitt system och förfinar rutiner varje kvartal. Rekommenderar du en enda bästa metod för alla? Jag rekommenderar att anpassa metoderna till individuella inlärningsstilar. Vilket är ett praktiskt tips du skulle ge till elever nu? Börja med tydliga mål. Använd korta sammanfattningar och upprepa dem regelbundet. Tack för att du delar med dig av ett omfattande och anpassningsbart sätt att anteckna. Lektion 3. Intervjubehärskning och självsäker närvaro. Hur förbereder man sig inför en arbetsintervju? Jag börjar med en detaljerad företagsundersökning. Vilka aspekter av företaget studerar du? Jag studerar dess uppdrag, produkter och senaste nyheter. Lär du dig om företagskulturen? Ja, jag läser recensioner och medarbetarberättelser. Analyserar du arbetsbeskrivningen noggrant? Jag kopplar mina färdigheter till varje listad ansvarsuppgift. Hur förbereder du dina svar på vanliga frågor? Jag formulerar kortfattade svar på styrkor och svagheter. Använder du STAR-metoden för beteendefrågor? Jag använder situation, uppgift, handling och resultat för tydlighetens skull. Hur förbereder du dig för tekniska eller rollspecifika uppgifter? Jag övar på relevanta problem och fallstudier. Repeterar du högt inför intervjun? Jag repeterar högt för att finslipa ton och timing. Övar du med en låtsasintervjuare? Jag arrangerar övningsintervjuer med mentorer och kollegor. Begär du feedback efter övningssessioner? Jag ber om ärlig feedback och genomför förbättringar. Hur förbereder du dina egna frågor att ställa till arbetsgivare? Jag förbereder insiktsfulla frågor om tillväxt och förväntningar. Förbereder du exempel på mätbara prestationer? Jag förbereder mätvärden och konkreta resultat för att visa effekten. Hur hanterar du luckor eller brister i ditt CV? Jag beskriver mellanrum som perioder av lärande eller meningsfull övergång. Planerar du att förklara varför du lämnade tidigare roller? Jag förbereder koncisa, positiva förklaringar med fokus på tillväxt. Hur förbereder du din portfolio eller dina arbetsprover? Jag väljer relevanta stycken och kommenterar mina bidrag tydligt. Anpassar du din portfolio till den roll du söker? Jag skräddarsyr det för att visa upp det mest relevanta arbetet. Hur planerar du din klädsel inför intervjun? Jag väljer professionella kläder som är i linje med företagskulturen. Prioriterar du komfort såväl som stil?
Jag prioriterar båda, eftersom komfort stödjer självförtroende. Hur förbereder du dig för virtuella intervjuer? Jag testar kamerans, mikrofonens och internetstabiliteten i förväg. Justerar du belysning och bakgrund för videosamtal? Jag ser till bra belysning och en prydlig, neutral bakgrund. Kollar du möteslänken och loggar in tidigt? Jag ansluter mig 5 till 10 minuter tidigare för att lösa eventuella problem. Hur hanterar du nerverna på intervjudagen? Jag övar djupandning och positiv visualisering. Använder du powerpositioner eller jordning innan du går in? Jag använder jordningsövningar för att stabilisera min röst och hållning. Hur förbereder du din rutt för personliga intervjuer? Jag planerar kollektivtrafiken och räknar med extra restid vid förseningar. Tar du med kopior av ditt CV och referenser? Jag tar med mig flera tryckta exemplar och en referenslista. Har du med dig anteckningsblock och penna för anteckningar? Jag bär den med mig för att dokumentera viktiga punkter och nästa steg. Hur förbereder du dig för att diskutera lön och förmåner? Jag undersöker marknadslöner och sätter ett tydligt lönespann. Tar du hänsyn till den totala ersättningen, inte bara lönen? Jag tar hänsyn till förmåner, bonusar och professionell utveckling. Hur svarar du på oväntade eller svåra frågor? Jag pausar, andas och svarar eftertänksamt med exempel. Erkänner du någonsin att du inte vet ett svar? Jag erkänner ärligt brister och föreslår hur jag skulle hitta lösningar. Hur visar man kulturell anpassning utan att dela med sig av för mycket? Jag lyfter fram gemensamma värderingar och relevanta exempel på samarbeten. Diskuterar du långsiktiga karriärmål i intervjuer? Jag beskriver ambitioner som överensstämmer med företagets utveckling. Hur visar man entusiasm utan att verka desperat? Jag uttrycker genuint intresse och ställer intelligenta frågor. Följer du upp efter intervjun? Jag skickar ett kortfattat tackmail inom 24 timmar. Vad ska det mejlet innehålla? Den bör upprepa intresset och referera till ett specifikt intervjutillfälle. Har du kontakt med intervjuare i professionella nätverk? Jag ansluter respektfullt och inkluderar en kort personlig kommentar. Hur utvärderar du ett erbjudande när det kommer? Jag jämför det med mina prioriteringar och den marknadsundersökning jag genomfört. Förhandlar ni om villkor när det behövs? Jag förhandlar respektfullt och med data som stödjer min sak. Hur hanterar du avslag professionellt? Jag ber om feedback och håller en konstruktiv ton. Använder du avslag som en möjlighet att lära dig? Jag analyserar feedback och förfinar mina förberedelsestrategier. Hur förbereder man sig mentalt inför snabba intervjuer? Jag för tydliga anteckningar och uppdaterar rollspecifika exempel mellan omgångarna. Anpassar du din stil för panelintervjuer? Jag tilltalar varje paneldeltagare, håller ögonkontakt och är koncis. Hur hanterar ni gruppövningar under bedömningsdagarna? Jag balanserar ledarskap med samarbete och lyssnar aktivt. Förbereder du dig genom att studera intervjuvana när det är möjligt?
Jag undersöker deras bakgrund för att hitta gemensamma intressen och relationer. Hur säkerställer du etisk och ärlig presentation av kompetenser? Jag presenterar kvalifikationer ärligt och uppskattar teamets bidrag. Förbereder du dig för kulturella eller beteendemässiga intervjustilar? Jag övar på situationsexempel och visar anpassningsförmåga. Hur presenterar du överförbara färdigheter från olika branscher? Jag kartlägger kärnkompetenser för rollen och ger tydliga exempel. Förbereder du en kort karriärberättelse? Jag skapar en sammanhängande berättelse som kopplar samman tidigare roller med framtida mål. Hur behåller man självförtroendet när man konkurrerar med många kandidater? Jag fokuserar på mitt unika värde och förbereder mig noggrant. Övar du på avslutande ord inför intervjun? Jag förbereder en kortfattad avslutning som förstärker min lämplighet och mitt intresse. Vilken är en kontroversiell förberedelsetaktik du har observerat? Vissa kandidater använder sig av alltför manusformulerade svar, vilket kan verka oärligt. Hur undviker man att låta inövad samtidigt som man är förberedd? Jag övar flexibelt och prioriterar autentiskt uttryck framför memorering. Involverar ni mentorer i de slutliga förberedelserna? Jag söker feedback från mentorn och övningsintervjuer före dagen. Hur anpassar du dig när intervjuer innehåller oväntade bedömningar? Jag förblir lugn, följer instruktioner och demonstrerar problemlösning. Förbereder du frågor om mångfald och inkludering? Jag frågar om policyer och initiativ för att bedöma företagets värderingar. Hur visar du etiskt omdöme under intervjuer? Jag presenterar scenarier där jag balanserade integritet och affärsbehov. Vilket sista tips skulle du ge till studenter som förbereder sig inför intervjuer? Öva konsekvent, sök feedback och förbli nyfiken och ödmjuk. Jag kommer att tillämpa dessa strategier och förbereda mig med både noggrannhet och autenticitet.